Tycker du att det är lämpligt att vuxna män iklädda sexuella fetischkläder läser sagor för barn? Absolut, det tycker jag. Du tycker det? Det får du fråga dem. Okej, okay. Ja, men då går jag och frågar dem. Nej, det får du inte göra. Det kan jag väl göra? Nej, det får du inte göra. Varför kan jag inte göra det? Nej, men för att jag säger det. Vad är det för jävla dumheter du håller på med? Varför blir du så upprörd? Jag tror att det är farligt på något sätt att vi ställer frågor. Nej, men jag tycker att ni har en ganska problematisk ton. Jag tänker inte prata något mer med dig. Okej. Okay. Varför står du och vaktar där? Ja. Min fråga är, tycker du att det är lämpligt att vuxna män utklädda till en sexuell fetisch, vilket drag är, läser sagor för barn? Det här var väl barn som var 2 till 9 år, som jag förstod det, som var välkomna på den här sagostunden. Ja, det? Absolut. Varför vill ni lära barn att det finns fler än 2 kön, vilket är det biologiskt korrekta? Därför att vi lever i ett demokratiskt samhälle. Och du kan inte svara på om det finns fler än 2 kön eller om det finns 2 kön. Det vill inte du svara på, den frågan. Nej, jag ser inte någon anledning till att svara på det överhuvudtaget i det här sammanhanget. Varför gör du inte det? Ja, för att jag ser inte sammanhanget och varför du ställer den frågan till mig just här och nu i sammanhanget. Vi står här utanför aktivitetshuset i Vega i Haninge kommun, där Haninges regnbågsvecka nu pågår. En skattefinansierad Pride-propaganda-vecka för dina skattepengar. Det här innefattade också att den så kallade bland drakar och demoner pågick idag. Så vi kom hit för att främst ställa frågor till dragartisterna, men kom tyvärr inte så långt. Vi fick inte gå in. Så frågorna blev istället till Haninge kommuns bibliotekschef och andra delar av personalen. Vi var noga med att se till att alla barn hade gått ut innan vi ställde några frågor, på grund av att det alltid blir otrevlig stämning när batikhexor blir arga. Men jag tror att jag säger det. Vad är det för jävla dumheter du håller på med? Tycker du att det är lämpligt att vuxna män iklädda i sexuella fetischkläder läser sagor för barn? Absolut, det tycker jag. Du tycker det? Mm. Okej, okay. Varför är det lämpligt? Om du har några frågor när det gäller drakar och drag queens, då kan du vända dig till vår pressavdelning på, som finns på kommunen. Ja. Det här är ett gemensamt kommunalt beslut. Ja. Okej, okay. Men du tycker men du tycker att det är lämpligt det är att de är klädda drag är en sexuell fetisch, det är det. Absolut, men det är inte absolut, ja. Vilken teaterföreställning som helst. Vi har jättemycket olika. Vi hade Tove Janssons knytte här också. Jag vill se en legitimation innan jag säger. Jag är frilansare. Du kan få se ett utgivningsbevis när vi är klara här. Men vi tänkte ställa lite frågor till de artisterna också. Men det får du inte göra. Varför får vi inte göra det? För att de bestämmer vem som ställer frågor till dem. De har en hemsida som ni kan gå in på och kolla på. Ja, det är vi medvetna om. Men varför vill de inte svara på frågor? Det får du fråga dem. Okej. Okay. Ja, men då går jag och frågar dem. Nej, det får du inte göra. Det kan jag väl göra? Nej, det får du inte göra. Varför kan jag inte göra det? Nej, men för att jag säger det. Vad är det för jävla dumheter du håller på med? Varför blir du så upprörd? För att jag skulle inte släppa in den vilken artist än. Prova gå in på Carola Häggqvist backstage. Ja. Eller, skillnaden är ju att det här är vuxna män som är utklädda till en sexuell fetisch och läser sagor för barn. Sen kom jag ihåg också att det inte är jag som ställer till med en scen här nu, utan det är du. Absolut. Ja, jag väntade på att showen skulle ta slut. Absolut. Så att inga barn skulle utsättas för höjda röster exempelvis. Ja, vi ska komma förbi. Ja. Så nu tycker jag att du tar det lugnt medan barn går förbi. Det är du som höjer rösten, inte jag. Jag skulle aldrig göra det framför barn. Nej, absolut. Ja, bra. Då tänkte jag ställa lite frågor till artisterna också. Nej, det får du inte göra. Varför inte det? Nej, men för att jag säger det. Det här är ett skattefinansierat bibliotek. Absolut, det är klart det är det. Exakt, då har jag lika mycket rätt att gå in och ställa frågor till dem. Så du menar att om jag hade Carola här så skulle du ha rätt att gå och prata med henne? Om hon uppträder på ett skattefinansierat bibliotek, absolut. Ja, men hon gör ju inte det. Däremot så läser ju de här sexuellt utklädda männen. Du kan prata med dem. Ja. Du kan prata med vår kommunikationsavdelning. Ja. Vem är chefen på biblioteket då? Kan jag ställa ett fråga? Hon heter Jenny Ponsin och hon är i krokarna. Det här är chefen för huset. Okej. Var är chefen för biblioteket då? Här är bibliotekets chef. Hej. Vill egentligen ställa frågor till dragshow-artisterna, men vi fick inte komma in, så jag kan göra det till dig istället. Min fråga är, tycker du att det är lämpligt att vuxna män utklädda till en sexuell fetisch, vilket drag är, läser sagor för barn? Jag tycker att sagostunder för barn är viktiga, ja. Ja, jo, men det var inte frågan, utan det är sättet de är klädda på och den sexuella anspelning som finns i dragkulturen.
Det finns ingen sexuell anspelning i detta, och det här är det uttalats om väldigt, väldigt många gånger i det här sammanhanget, så jag tänker inte säga någonting annat. Vi är jätteglada och stolta över att många barn och föräldrar vill komma på sagoläsning på biblioteket. Ja, men det är inte bara sagoläsning, utan det är ju män utklädda till hypersexuella, hårt sminkade kvinnor som läser sagor för barn. Vad är din uppfattning? Min uppfattning är att det är en show med sagoläsning, med litteratur och berättelser och glädje i fokus, för att barn ska få tillgång till berättelser och litteratur. Okay. Tycker du att det här var väl barn som var 2 till 9 år, som jag förstod det, som var välkomna på den här sagostunden? Stämmer, ja, det? Absolut. Ja. Tycker du att det är lämpligt att liksom förvirra barn i den åldern kring kön och kring vad kön är och hur många kön det finns? Eller vad är syftet med det? Det finns inget syfte överhuvudtaget med det. Syftet är att låta barn ta del av berättelser och sagor och en show på biblioteket och få en ingång i världen som är inkluderande och till för alla. Det finns ju exempelvis lappar uppsatta i ett quiz här, där det står att saker i stil med vad kallas det när man inte definierar sig som ett av könen och så vidare. Varför vill ni lära barn att det finns fler än 2 kön, vilket är det biologiskt korrekta? Därför att vi lever i ett demokratiskt samhälle där vi vill öppna upp och visa på att det finns olika sätt att leva på, och det är en del av samhället idag. Men finns... Vi är inkluderande, och mångfald står i bibliotekslagen att det ska vi jobba för, och det gör vi på olika sätt. Men... bland annat genom det här sättet. Men finns det fler än 2 kön enligt dig och enligt biblioteket? Det är ingenting som jag som privatperson eller chef behöver svara på. Min personliga åsikt i detta, vårt uppdrag som bibliotek är att jobba för mångfald, inkludering och bjuda in alla, oavsett vad. Men att jag säger det, vad är det för jävla dumheter du håller på med? Varför blir du så upprörd? Stora quizet, som jag antar vänder sig till barn då, så står det: en person som identifierar sig mellan, bortom eller med båda könskategorierna kvinna och man kan kalla sig, och står det 1 cisperson, 2 asexuell, 2 x-asexuell, 2 icke-binär. Vad betyder allt det här? Är inte det här förvirrande för barn? Nej, jag upplever inte att det är förvirrande överhuvudtaget. Nej. Och du kan inte svara på om det finns fler än 2 kön eller om det finns 2 kön. Det vill inte du svara på, den frågan. Nej, jag ser inte någon anledning till att svara på det överhuvudtaget i det här sammanhanget. Varför gör du inte det? Ja, för att jag ser inte sammanhanget, och varför du ställer den frågan till mig just här och nu i sammanhanget. Det är väl ändå relevant vad man lär barnen, och om man får dem att tro att grundläggande biologi inte stämmer, är inte det ett problem? Men tror de att, jag fattar faktiskt inte, för tror de att knytt, när de har vem, när vi har vem ska trösta knyttet här, tror barnen då att knytten finns, eller bygger inte principen med sagor på att det faktiskt är fantasi? Men det vore ju en sak att exempelvis säga att det här är en saga nu, och den här sagan, i den fantasin kan man vara annat än bara man och kvinna. Det skulle ju vara en sak, men det är inte det som lärs ut. Jo, men nu frågar jag om det här quizet exempelvis. Vi censurerar, och vi är inte faktagranskare. Alltså vi, olika typer av forskning finns på bibliotek, och vi, som sagt var, det är mångfald och inkludering som står i bibliotekslagen. Vi rensar inte ut språk på våra hyllor. Vi ser till att vi har ett brett och djupt bestånd och kopplar det till att kunna uttrycka sig och ställa frågor och reflektera tillsammans. Så det finns inga konstigheter överhuvudtaget i det. Men det finns ju viss konstigheter i att påstå att det finns andra könsidentiteter än man och kvinna, eller att det kan vara både man och kvinna samtidigt. Varför ska man lära barn det här? Det stämmer ju inte. Det finns ju forskning som hävdar precis tvärtom vad du säger, att det finns inga konstigheter i det. Och då behöver vi kunna spegla det också. Vi kan spegla säkert en tredje infall i det. Det finns liksom ingen motsättning i detta. Vad finns det för forskning? Bibliotek lär inte ut rätt eller fel. Vad finns det för forskning som visar att det finns fler än 2 kön? Det går inte jag in på här. Fast ett quiz till exempel har ju ett facit. Och om du rättar quizet och quizet visar till exempel att... Det många olika quiz. Jo, men just det här quizet... Änglar och döden, och den är ju också jättefarlig, eller hur? Ska vi verkligen... Nej, jag har inte använt det ordet. Men döden är ju något som finns. Fler än 2 kön är ju ingenting som finns. Man kan leva flera liv. Okej. Okay. Att man inte dör. Det är ju en sak att...
Det är ju en sak att lära ut att vissa tror det här, men det är en annan sak att till exempel sätta rätt på en quizfråga om man svarar på, ja men det här kallas att man är icke-binär, ett påhittat ord då. Det är dina ord. Hur ser ni på de branschkollegor som den här trion har? Du kanske känner till Shameless Winehore och Lady Busty till exempel, som har fått en del kritik. Jag vet att de inte är här, men att de är ju branschkollegor med de här. Hur ser du på att de också har gjort de här sakerna? Det har jag ingenting att säga någonting om. Vi har bjudit in till en sagoshow här och det står jag för. I övrigt så kommenterar jag inte någon mediedebatt. Okej, okay, men hur ser du på lämpligheten i att de också har gjort det? Inte här, men de har gjort det på andra ställen i Sverige. Jag har ingenting att säga, men jag kan bara uttala mig utifrån vad som händer och sker här. Men du kan inte vara överens med mig om att Lady Busty och Shameless Winehore är o... Jag uttalar mig överhuvudtaget inte i detta, utan jag uttalar mig om vad som händer och sker här. Du har ingen kommentar om dem överhuvudtaget. Du kan inte säga att det är rätt eller fel eller olämpligt eller lämpligt eller så. Nej, tredje gången jag uttalar mig för vad som händer och sker här. Då skulle vi vilja ställa lite frågor till artisterna också, om det går bra. Det kan inte jag säga. Det är mycket till fråga. Har ni skickat en medieförfrågan innan, eller? Nej, det har vi inte gjort. Jag kan inte släppa in er till några artister som vi inte har en överenskommelse med att det ska kan intervjuas. Kan ni inte bara dubbelkolla då? Nej, det tänker jag faktiskt inte göra. Varför inte det? Alltså, jag tror att det är farligt på något sätt att vi ställer frågor. Nej, men jag tycker att ni har en ganska problematisk ton och jag som ansvarig för verksamheten här känner inte att jag kan stå för en schysst och bra ton i den intervjun som ni efterfrågar, och det står jag för. Vad är det för fel på min ton? Men jag har ju ställt frågor till dig bara. Mm. Det är min åsikt och jag tänker inte svara på mer frågor från er nu. Tack för att ni kom. Nej, jag tänker inte prata någon mer med dig. Varför står du och vaktar där? Ja. Nästa vecka kommer vi granska ännu mer skatteslöseri och vänsterpropaganda finansierat av dina skattepengar. Vill du se mer? Teckna en prenumeration. Swisha gärna även en förutsättningslös gåva till 073 029 3770.